Det finns lag om hur stor stenen ska vara. Skämtar du med mig? När du stenar människor till döds. Historia skrivs just nu. Hur många fler liv krävs innan regeringen reagerar? Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Mona Esmalizade. Tackar. Jätteroligt att ha det här och jätteviktigt att ha det här. Och det kommer komma massor av lyssnarfrågor. Jag har kommit in hur många som helst. Men det jag tänkte på också när jag fick de här lyssnarfrågorna var att väldigt många skrev bara så här: jag har ingen fråga just nu, men jag vill bara genuint tacka Mona. Och gör det i poddavsnittet. Tacka henne för det jobbet hon har gjort, för att hon är en röst för röster som behövs just nu. Så att jag vill bara tacka att du också tar din tid att vara här och att du går in på den här otroligt viktiga frågan. Tack snälla. Jag är otroligt tacksam över all fantastisk respons som jag fått kring det här. Men jag känner verkligen att jag har inte gjort någonting. Jag gör ingenting som är liksom värd att uppmärksamma på det sättet. Utan jag känner att det här är min plikt som iranier och som medmänniska att faktiskt vara en röst för dem som just nu inte har en röst. Jag kan ju din historia. Du och jag har pratat flera gånger förut. Ni gick över bergen, du ramlade ner, var supernära att dö och verkligen liksom flytt från Iran till Sverige. Din familj har kämpat, ni har kämpat för friheten. Ni kom hit och byggde, har liksom kom till flyktingläger. Du och din bror och familj har liksom också lyckats bygga upp bra liv här. Hur känns det nu för alla som kämpar just nu för friheten? Det känns otroligt mycket. Jag tror att alla exiliranier känner sig väldigt frustrerade. Liksom. I princip frustrerade över att vara här och inte där. Och kunna. Jag tror att det är en otrolig frustration. Det pågår ju liksom massmord just nu. Iranska regimen, de begår ju de värsta brotten mot mänskliga rättigheter som man kan tänka sig. Och i och för sig är det här ingenting nytt, för att de har ju gjort det i över 40 år. Men det här är ju liksom en gnista som ändå har tänts nu, som jag hoppas är svår att stoppa. Och som vi har sett så har ju liksom någonting så löjligt som att hårstrån syns kan leda till en flickas död. Och Gud vet hur många andra av alla flickor och kvinnor som helt plötsligt spårlöst har försvunnit i Iran. För det är ju så, de har en moralpolis som går på gatorna och säger till dig om du inte, liksom, om du har lite makeup eller håret syns eller och så vidare, och som kan ta in dig och behandla dig som på de mest brutala sätt, och du vet inte om du kommer levande därifrån. Jag har också hört om den där moralpolisen, och det låter ju som, det är helt sjukt. Kan du berätta lite grann om den? Ja, det är ju bara en. Sen fanns det ju läger också, någon sån här moraletikläger. Alltså det här är ju bara en liten del av den iranska regimens stora förtryckarapparatur. Man kan säga att egentligen så är det ju så här, du har en högsta andliga ledare, Khamenei. Det är hans röst, är den enda som räknas i Iran. Det är han som styr. Som alla andra skulle säga ja och han säger nej, så är det nej. Och så att du har en extremt totalitär regim med ett styre där han i princip väljer vem som ska bli president. Så att man har liksom en liten show där man får gå och välja, men det är mellan pest och kolera. Han väljer de som har varit mest trogna det här systemet och den här regimen. Så att till exempel den här presidenten som sitter nu, som heter Raisi, han kallas ju för Teherans slaktare, för han har personligen varit involverad i avrättningen av tusentals politiska fångar. Så att det här är liksom, det här är verkligen bödlar som får jobba sig upp i systemet och som då får de här posterna.
Raisi har ju nu, alltså presidenten, i hans ministerkabinett så sitter det ju just nu ministrar som är efterlysta, exempelvis i Argentina för bombdådet på synagogan. Alltså det är terrorister och massmördare som utgör den här regimen. Och en enorm förtryckarapparatur som man har byggt upp i över 40 år. Och med så tungt förtryck så att det är inte första gången iranska folket reser sig. Det är ju liksom, pågår ju ständigt protester med livet som insats. Men de kommer och slår ner helt brutalt. Och framförallt som vi ser nu där de stänger ner internet, då vet man, nu är det liksom verkligen massaker i sikte. Så att ja, det är ett enormt förtryck. Och där kan man ju liksom säga att iranska regimen är ju verkligen en av de mest brutala regimerna i världen. Det är ju det land, Iran är det land som avrättar flest människor per capita i hela världen. Och bland de få länder som till exempel praktiserar stening. Det finns lagar, det finns lag om hur stor stenen ska vara. Skämtar du med mig? När du stenar människor till döds. Så exempel, och det är dessutom för brott som inte ens anses vara straffbara i länder som till exempel Sverige. Så som äktenskapsbrott, det vill säga om du är otrogen så kan de stena dig till döds. Eller andra saker där de anser att du har begått moraliska fel helt enkelt. Om du är kvinna. Framförallt om du är kvinna. Man kan säga att män är ju också förtryckta i Iran. De får inte heller riktigt klä sig som de vill eller bete sig som de vill på liksom mer personlig frihet. Jag menar, homosexuella har vi ju sett. Det är ju dödsstraff på att vara homosexuell i Iran. Är det det fortfarande i Iran? Absolut. Homosexuell? Ja, absolut. Det är liksom, det här är en så brutal regim så att du har inga personliga friheter och definitivt inga friheter vad gäller politiska åsikter. Så att det är ju det att man försöker kontrollera människor, inte bara vad gäller liksom, och det här är ju inte en fråga om att man har gjort uppror bara för slöjan, utan det här handlar ju om de mest basala friheterna och mänskliga rättigheterna. Exempelvis att få äga sina egna tankar och att få faktiskt tänka fritt. Det är ju det. Det finns ju ingen åsiktsfrihet i Iran. Ingen frihet överhuvudtaget faktiskt. Jag läste en grej om den här Nobelpristagaren Shirin Ebadi, säger man så? Shirin Ebadi, som var Irans domare och har beskrivit som, har beskrivit regimen, alltså att hon behövde ha skriftligt tillstånd av sin man för att åka ut från Iran och ta emot Nobelpriset. Ja, så är det. Alltså, enligt lag är det ju så att kvinnan är värd hälften så mycket som en man i Iran. Och det är också så att till exempel om du så mycket som ska på din fars begravning så behöver din man samtycka. Utan hans, liksom, om han inte vill att du går på din pappas begravningar, då får du inte det enligt lag. För det är han som bestämmer över dig. Men det är bara den där dialogen också. Att man ska göra grejer så måste man gå och fråga sin, alltså det blir en sån här översittarroll. Ja, och man kan ju säga så här bara för att liksom, vad ska man säga? Det är viktigt att förstå att den iranska kulturen, alltså, vi har ju liksom ett kulturarv som är ganska gediget och där kvinnan, det finns väldigt mycket liksom starka kvinnor i Iran. 60% av universiteten utgörs av kvinnor. Det är liksom, kvinnor vill väldigt mycket i Iran. De har höga ambitioner och det har varit en lång tradition av. Det här är liksom inte ett land där man har en historia av där kvinnor bara ska sitta hemma och bli förtryckta, utan så att därför är kontrasten väldigt stor mellan hur iranierna och den persiska kulturen faktiskt är och vad regimen försöker påtvinga.
Så att det är inte så att det normalt sett är så att kvinnor går och frågar sina män om de får gå på sin pappas begravning om pappan är död, så att säga. Men enligt lag så skulle mannen kunna förhindra henne att göra det. Så att ja, man kan säga att alla är förtryckta i Iran, men kvinnor är dubbelt så förtryckta. Tillhör du dessutom en minoritet, då är du ytterligare förtryckt. Som till exempel den här tjejen som nu mördades, Mahsa Amini, som liksom startade hela det här upproret. Hon var ju en kurd från Iran och de är ju otroligt förtryckta. De får ju till exempel inte prata sitt eget språk och så vidare. Alltså, Iran är ju ett land med många minoriteter, många etniciteter. Så att, ja, vad ska man säga? Alla är förtryckta, minoriteter är mer förtryckta, kvinnor är extremt förtryckta. Skulle du kunna gå in och berätta, vad är det som har skett nu med Mahsa Amini? Ja, alltså hon kom ju från sin liksom, stad tillsammans med sin bror, var på besök i Teheran. Och då blir hon haffad av den så kallade moralpolisen som anser att hon inte har slöjan rätt, så att säga. Och liksom, de tar in henne och brodern vädjar verkligen, liksom, snälla låt henne gå och liksom, så vidare. Men det hjälper inte, utan de tar in henne och misshandlar henne, torterar henne så illa att hon hamnar i koma och dör. Och sen försöker ju regimen såklart säga att nej, hon fick hjärtinfarkt och så vidare. Så man försöker hela tiden mörka. På samma sätt nu är det en annan tjej som de mördade nu häromdagen. Och hennes syster sa i en intervju till BBC att de har varit hos min far och försökt tvinga honom att säga att hon fick en hjärtattack. Alltså den här tjejen, hon tog emot 6 kulor. Hon sköts ihjäl. Och de försöker få familjen att säga att hon visst fick hjärtattack och dog. Och det är ju ganska ovanligt för unga människor att få hjärtinfarkt. Så att de kanske borde ändra i för sig om de ska komma med en falsk förklaring på vad som dödar de här unga flickorna. Men det är ett enormt förtryck också sen, tryck gentemot de här familjerna. De får inte ens sörja i fred, utan då är det personer från säkerhetsstyrkorna som liksom övervakar och hotar dem i princip och ser till att det inte samlas fler än bara några personer, så att det inte blir några protester utav det. Man ser till att det inte sägs någonting regimkritiskt på begravningarna och så vidare. Så inte ens där får de sörja i fred, utan som sagt, det är en enorm förtryckarapparatur som ser till att folk ska liksom hållas i schack. Men iranska folket har ju visat ett enormt mod. Alltså de här tjejerna har ju visat ett mod som sällan skådats i världen, skulle jag vilja säga. Jag hörde också att de här familjerna ibland måste, alltså för att få tillbaka kroppen som de har dödat, så måste de betala för kulan som de dödar med. Du vet, det är så brutalt på så många plan. Exempelvis så fick vi ju nu den här nyheten om den här liksom 15-åriga flickan som hade tagits in till förhör och våldtagits. Det är ju så här att det finns en systematik i de här sakerna. Därför att Khomeini, han kom ju med en fatwa där han sa liksom att det är ett påbud att våldta alla flickor som man arresterar för att säkra att de inte är oskulder när de avrättas, så att de inte kommer till paradiset. Det är helt otroligt. Och sen så har praxis hos regimen och de här bödlarna varit att man tar med sig kakor till den här familjen då, efter att flickan har blivit våldtagen, att nu har vi äktat din dotter här, så här bjuder vi dig på kakor. Alltså, ja, det är det sjukaste jag hört. Ja, det är förnedring på sån hög nivå att det liksom är
svårt att begripa. Och det är det här som iranska folket har fått leva i över 40 år. Det är därför det är så mycket känslor av hat och sorg och vrede och bara en total känsla av orättvisa. Varför gör inte världen mera när man har sett det här? Varför står Sveriges politiker, ta Anna Linde, och står och hejar på Irans ministrar och tar fanbilder med dem? När man vet att såna här saker sker och liksom legitimerar det de gör. Mm. Det är en väldigt bra fråga. Jag tror att många iranier känner liksom att du vet, Iran är ju ett land som är rik på olja och gas och naturtillgångar, och man har väldigt mycket handel och så vidare med Iran, har man haft historiskt, och man har en massa förhandlingar med den här regimen. Till exempel så ska man sitta och förhandla om det här med kärnvapen och så vidare, därför att iranska regimen håller ju på att utveckla kärnvapen. Och där kan man ju tänka så här, vad är ett människoliv värt? Hur mycket är det värt? En flickas liv i Iran, vad är det värt? Är det värt mindre än pengar och handel? Liksom? Hur smakar den där handeln egentligen när man ser konsekvenserna av det? Och jag vill liksom tro att det handlar om naivitet, förhoppningsvis. Därför att jag tror och hoppas att människor i väst, i den fria världen, faktiskt bryr sig om kvinnor och flickor och människor i Iran också. Men då kan man ju tänka sig, hur länge ska man blunda och vara naiv och dum i huvudet och förhandla med en sån regim? Varför avbryter man inte alla diplomatiska förbindelser nu när allt det här sker? Varför gör man inte det? Varför ställer man sig och skakar hand, ler mot mullorna och mot folkets bödlar? Jo, därför att man vet att man har liksom intressen. Och där vill jag bara säga, det här är ingen regim man kan lita på. Det finns inget avtal i världen som de kommer att hålla som gör att de förhindras från att skaffa fram sitt kärnvapen. Det finns inget avtal i världen som kan få dem att sluta sprida sin islamiska fundamentalism och terrorism i världen. Den iranska regimen är ju den största sponsorn för islamisk fundamentalism och terrorism i världen. Det finns ingen chans för att de slutar med varken terrorism eller kärnvapenprogrammet, därför att det hänger ihop med deras överlevnad. Och därför så kommer de göra det till vilket pris som helst. Tvärtom så köper de sig tid och gör de här sakerna tack vare den här eftergiftspolitiken som Europa har hållit på med nu i åratal. Så att, du vet, jag vill liksom inte hålla på och älta hur fel man har gjort i många år. För att, det är klart, det har kostat människoliv. Men bättre sent än aldrig. Nu har man chansen, alltså Sverige har chansen, Europa har chansen att visa var man står. Man har chansen att göra rätt för sig. Man har chansen att stå på folkets sida. Att stå på de här flickornas sida. Att visa att man faktiskt menar det när man säger att man försvarar mänskliga rättigheter. Att man faktiskt menar att kvinnor och män bör ha samma rättigheter och så vidare. Att man faktiskt menar det. Nu har man chansen att visa att man står på rätt sida. Du vet, historia skrivs just nu. Man pratar om den första feministiska revolutionen i världen. Det här är liksom, det startade med den här tjejen. Och nu står ju inte bara flickor och kvinnor, män står liksom sida vid sida med dem och kämpar för kvinnors rättigheter, för mänskliga rättigheter.
som han har chansen att visa att man står på rätt sida. När historien skrivs så kommer man ju titta tillbaka. Liksom. Och jag hoppas verkligen för Sveriges skull att man väljer rätt sida. Det är otroligt starkt, Mona. Och himla rätt. Man vill verkligen vara den som står på rätt sida. Och inte hålla på och fegar som Sverige i så otroligt många sammanhang gör. Så att jag hoppas också att man vågar. Vi gör så här. Vi går direkt härifrån in på första lyssnarfrågan. Jag födde Syrien efter 1979s revolution och flyttade hit 2010 för att göra min master och är svensk medborgare nu. Så jag vet vad jag snackar om. Mahsa Aminis brott var inte att hon var utan slöja. Hennes brott var att slöjan inte täckte hela hennes hår. Hon är inte den första, men hon är den första som fick världens uppmärksamhet. Jag vill tacka alla som har varit och är iraniers röst. Och vill säga till politikerna. Vi säger inte kom och ta med demokrati till Iran eller kom och rädda oss. Sluta rädda regimen. Det är allt. Tack. Min fråga är, varför kallar de inte in islamisk regimens ambassadör? Varför väljer Ann Linde att legitimera regimen i New York? Jag hittade inte informationen på regeringens hemsida. Men vi iranier har koll på vad utrikesminister håller på med genom iranska källor. Hur många fler liv krävs? Hur många fler liv krävs det innan regeringen reagerar? Starkt. Ja, otroligt. Och jag tror att det hon känner är verkligen någonting som iranier delar. Och ja, nu blev jag bara också berörd av ja. Nej, det är en otroligt frustrerande situation. Och jag tror att det som jag tycker är mest intressant i det hon säger är faktiskt att, precis som hon säger, så vi iranier förväntar oss inte att någon utifrån ska komma och hjälpa, liksom störta regimen, därför att det klarar iranska folket alldeles utmärkt själva. Och personligen så tänker jag också så här, jag har liksom inte några illusioner om att väst och omvärlden ska se till att... Minns du Ukrainas president Zelensky? Han sa ju liksom att jag behöver inte skjuts. Ge mig ammunition. Ge mig vapen. Jag har ingen illusion om att Sverige, Europa och den fria delen av världen ska hjälpa iranska folket och motståndet nu med vapen. Även om det kanske faktiskt är det de skulle behöva. För de står oväpnade och blir mördade i kallt blod. Men åtminstone se till att inte stötta regimen. Precis som hon säger. Det är det som har varit problemet i över 40 år. Därför att om omvärlden hade stått bakom folket. Bara symboliskt. Så hade den här regimen inte existerat. För problemet att de inte ens har kunnat våga stå bakom folket och säga att vi stöttar folket och faktiskt se till att sätta tryck på regimen. Det har ju varit att man har haft så otroligt mycket egna intressen i att ha en bra relation med den här regimen. Men den här regimen är på fall. Det är bara en tidsfråga. Kanske slår de ner de här upproren nu. Men det är verkligen en tidsfråga bara. Så att även om man bara vill vara opportunistisk nu från väst, så skulle jag säga
det är dags att ställa sig på rätt sida. Skulle du kunna förklara hur den här regimen är uppbyggd? Alltså hur mycket våldskapital har de? Jag läste någonstans att den senaste protesten så dödades över 1500 iranier. Mm. Precis, när man senaste liksom, protestvågen, när man släckte ner internet, så utförde man en massaker på 1500 personer, vad vi vet, och bara på några dagar. Det här är en regim med otroligt vad ska man säga, mäktig förtryckarapparatur och militär faktiskt. Jag menar, även nu när vi ser konflikten Ryssland-Ukraina, så är det ju inte så. Alltså, iranska regimen har sina klor överallt där det är problem. Så att de sponsrar ju till exempel Ryssland med militär materiell, såsom drönare. Och de har ju liksom missiler idag redan som når en räckvidd över liksom till Europa. Så att det sista man vill i alla fall att de hinner skaffa sig kärnvapen. De behöver störtas. Alltså det är ingen lek. Alltså skaffar de kärnvapen, då kommer de dra kärnvapenkortet hela tiden i allt. Det här är en regim. Du vet, Khomeini, han skrev en bok, liksom hans Mein Kampf, där han helt enkelt förklarar hur man ska ta över världen och omvandla det till en så kallad islamisk stat, enligt deras liksom tolkning av vad det innebär, det vill säga en fundamentalistisk stat. Det är deras långsiktiga vision. Vi ser redan idag hur långt de har kommit i Mellanöstern. Så Iran är ju en stormakt i regionen. Det är liksom inte bara ett land som sköter sig själv och förtrycker sitt folk, utan de har verkligen en enorm makt i regionen. Och du vet, det är ju så här, vill man ha fred mellan alltså Israel-Palestina-frågan, i Syrien, Libanon, iranska regimen är aktiv i alla dessa och sponsrar terrorism och konflikt. Så att vill man ha fred i Mellanöstern, så behöver man bli av med iranska regimen i sin helhet. Så det här är inte bara ett problem för oss iranier eller personer som bor i Iran, utan det här är ett globalt hot verkligen. Ja, jag visste. Det är bara att se när riktiga galningar får tillgång till kärnvapen. Det är ingen lek, det är bara att kolla Putin nu. Alltså han drar ju det kortet lite hela tiden. Och i hans frustration i allting så finns det ju också risk för att han kommer att använda det för att visa att han menar allvar. Framförallt om han håller på att falla. Så är det. Och därför så vad ska man säga, det här är inte en regim att gulla med. Det är det. Västvärlden, Sverige, Europa måste sluta gulla med mullorna. Jag menar, Ukraina skickade ju ut iranska ambassadören nu. Sverige har inte gjort det. Nej, Sverige har inte ens inkallat ambassadören för en tillsägelse. Du vet, de har ju protokoll för det här på UD. Det finns protokoll. När det är så att länder bryter mot mänskliga rättigheter, när de beter sig på det här sättet, så behöver de inkallas för åtminstone en uppläxning. Nej, men det är ju helt Varför otroligt. Kallar man inte in iranska ambassadören? Men, ja, kalla in, det är ju ingenting. De ska ut bara. Ja, det är ju bara markera, tyvärr. Kasta ut. Kasta ut. Bryt diplomatiska förbindelserna, men åtminstone börja med att ta in honom. Ingenting, ingen signal till omvärlden att vi står bakom folket. Ingen signal överhuvudtaget. Tvärtom, en signal till regimen att liksom, don't you worry, vi håller er i ryggen. Det är det. Det är äckligt. Ja, det är vidrigt. Fekt också. Fekt. Och sen tar man selfies istället med regimen. Och stoltserar med det. Det är helt otroligt. Alltså det är så himla
så himla falskt. Att man inte... Man blir bara så här, vad är det för människor vi har vid vår makt som går och stödjer vissa saker när det är trendigt att stödja vissa saker? Och de kommer säkert vända snart och börja för att rösten blir så stark. Men det ska inte vara att det dör jättemycket människor. De har ju vetat om det. De ska ju göra det innan det blir trendigt. Så är det, men jag vill hellre att de hoppar på trenden än att ännu fler människor får dö. Jag tycker liksom man får förlåta och se framåt, gå vidare liksom. Och det har funnits en naivitet till viss del också, och man har verkligen också pumpat och utnyttjat till max den ekonomiska handel som har varit mellan Iran och Sverige och så vidare och så vidare. Men nu är det verkligen dags liksom att visa ryggrad, visa att man faktiskt menar det här med att man står bakom mänskliga rättigheter. Yes, vi gör så här att vi går in på några lyssnarfrågor. Och första då, efter det här som du har gjort nu, Mona, och tagit ett väldigt tydligt ställningstagande, skulle du själv våga åka till Iran? Alltså, jag och min familj flydde ju från Iran och har inte åkt tillbaka till Iran av två anledningar egentligen. Dels så skulle vi ju bli avrättade Skulle ni bli det? allihopa. Ja, absolut. Eller så som man annars skulle behöva göra om man har varit som min familj, där man liksom behöver komma och göra propaganda för regimen och säga att de är jättebra och det vi gjorde var fel och man ska inte liksom kämpa mot regimen och så vidare. Så antingen så bli utnyttjad i deras liksom propaganda och jobba för dem, eller så skulle vi bli avrättade Tror du att om du med skulle vår... åka till Iran nu, tror du att de skulle ta dig direkt på flygplatsen då? Ja. Men sen är det ju också så här, för oss har det ju varit, för mig personligen har det varit att jag vill inte åka till Iran och legitimisera liksom det de gör och legitimera en sån brutal regim, därför att vi flydde därifrån som politiska flyktingar. Men man kan säga att, du vet, de har så många att ta hand om, så att jag är väl deras minsta problem. Jag menar, du ser nu, man har en befolkning i Iran som är där liksom 70-80% är under 21 års ålder. Det är liksom en ung befolkning som inte ens har upplevt revolutionen i Iran 79, utan de har ju liksom bara upplevt den här regimen, och ändå så är de helt tydliga med att de inte vill ha den här regimen. Så att regimen har så många som aktivt kämpar emot dem. Så att, vad ska jag säga, jag är liksom peanuts, jag är ingenting. Fattar. De har lite andra att ta tag i innan. Ja, jag tror att det är vilseledande, och det är faktiskt någonting som regimen verkligen vill, att man associerar dem med islam och liksom med religion. Därför att då kan de gömma sig bakom det. Då kan de gömma sina brutala brott mot mänskliga rättigheter genom att liksom få naiva svenskar att tro att nej, men det här är liksom vår kultur eller vår religion. Det här handlar inte om någon religion eller kultur, utan det här är en regim som är extremt sofistikerad och som använder sig av religionen för att kunna mörda människor. Gå vidare på nästa lyssnarfråga. Hej Alexander och Mona. Först och främst, tack för en jättebra podd. Och tack Mona för att du lyfter detta ämne som jag och många fler tycker är väldigt, väldigt viktigt. Min fråga blir till dig. Vad anser du att Sverige har gjort när det kommer till att gulla med islamister och diktaturer? Och vad tänker du är viktigt framåt att vi i Sverige gör? Ha det så gott så länge, och tack igen för en superbra podd. Hej!
Nej, men som sagt, på grund av ekonomiska intressen och annan slags handel som man har fört med Iran så har ju det fått gå före mänskliga rättigheter. Och jag tycker att jag anser att integritet är ganska viktigt. Man ska liksom göra det man säger. Och menar man att man står för feminism eller åtminstone humanism så betyder det att man kan inte samtidigt gulla med mullor. Det är liksom emotsägelsefullt. Så att vägen framåt är att göra om och göra rätt. Att visa ryggrad. Jag menar, om 20-åriga flickor i Iran har stake nog att visa mod med livet som insats, så kan väl våra politiker visa lite ryggrad och mod och åtminstone stå för det de säger att de står för. Gå vidare på nästa. Hej Mona. Jag har följt mycket noggrant det du lägger upp och uppmärksammar kring Iran. Min fråga är varför du tror att det är sånt passivitet och tystnad från bland annat vår utrikesminister och regeringen. Vad är det som gör att man inte uppmärksammar detta och har en större drivkraft kring de här frågorna när man framförallt kallar sig för en feministisk regering och har en utrikespolitik som också handlar om feminism? Får inte det här att gå ihop alls? Du kanske kan svara på det. Nej, jag får inte heller ihop något av det här. Men om man blandar in lite realpolitik i det, då får jag ihop det någorlunda ändå. Det jag däremot inte riktigt får ihop, det är att nu byts ju regeringen liksom. Som hade jag ändå tänkt att, vet du vad, min tid som utrikesminister är ju snart slut, så att låt mig åtminstone gå härifrån med ett högt huvud. Utan att ens behöva betala något särskilt högt pris, för det är faktiskt inte ens min tur nästa gång att sitta med den här skäggiga mullan och behöva liksom förhandla med honom. Så hade jag gjort det. Snacka om att kunna ta billiga poäng utan att det kostar jättemycket och ha gjort rätt för sig. Jag vet faktiskt inte, tyvärr. Jag hoppas att... Och det här handlar inte om att liksom peka ut något speciella, du vet, det handlar inte om vilket parti eller vilken, vi får väl se nu. Vi får väl se nu liksom att den nya regeringen åtminstone faktiskt visar ryggrad. För att vi vet att realpolitik och pengar och handel kan förblinda de flesta. Så att det är väl liksom där också man kan sålla mellan liksom vilka är det som har en mer värdebaserad politik? Eller är det alltid bara realpolitik och handel som ska styra? Jag vet inte. Sen tänker jag någonstans så bör man också tänka på Sveriges säkerhet, Europas säkerhet. Och vi vet ju alla att när Iran inte kan muta längre så börjar de hota. Så att de har ju två kort att köra på. Det är handel och det är realpolitiken. Men det är också att man hotar. Bara häromdagen sa ju självaste Irans president att vi har ju Europas säkerhet i våra händer. Och ja, vi får väl vara kloka nog att om vi inte bryr oss om flickor och kvinnor på torg och gator i Iran, åtminstone bry oss om Sveriges och Europas säkerhet och se till att ja, den här regimen, den måste störtas. Skulle iranska folket kunna störta det själva? Det är ju en sak så här. Och det enorma våldskapital de har. Och framförallt så här, lyckas de inte med det här nu? Så om x antal år så ser vi att de har mängder med kärnvapen. Och då är det ingen lek. Då går det heller inte att störta dem. Då säger de, bra, vi spränger sönder ett land om det ens närmar oss två länder ifrån oss. Så att då kommer det bli en helt annan nivå.
Precis, redan nu hittills så har det varit iranska regimen som har dikterat villkoren. Man har pratat om en dialog i alla år, men en dialog är ju liksom två parter som har någonting att säga till om. I det här fallet, istället för att Sverige och EU och den fria världen ska diktera att du, om vi ska ha någon handel med dig så måste du faktiskt sluta stena kvinnor till döds eller sluta hänga folk från lyftkranar på gator och så vidare. Så har det ju inte varit, utan regimen har ställt krav. Du får terroriststämpla mina motståndare, du får ta på dig slöja om du, jag menar bara nu här i New York när Irans president skulle på en intervju med CNNs Christian Amanpour, så vägrade ju han om inte hon tog på sin slöja i New York. Och den där intervjun blev ju inte av, för hon vägrade. Så att iranska regimen har hittills ställt villkoren. Och genom det har man liksom haft den här pågående dialogen som har gjort att de har kunnat köpa sig tid både att förtrycka människor i Iran, sprida sin terrorism i Mellanöstern och ut i världen och samtidigt utveckla sitt kärnvapen. Men i Iran så finns det så mycket motstånd att den här regimens dagar är räknade. Det enda som verkligen håller dem från att falla, det är att när den här unga flickan kommer ut med livet som insats, helt obeväpnad och ändå går och börjar slå emot de här regimens förtryckarapparat. Och ser att Ann Linde står och poserar med Irans utrikesminister. Eller att Macron skakar hand med iranska presidenten. Alltså de ser liksom att, vet du vad, vi är själva. Och inte bara det. Hela väst stöttar ju regimen. Ja, det är ett skämt. Så man liksom visar ju tydligt att ni ska veta att vi kommer i alla fall inte stötta er. Och som sagt, jag har inga illusioner om att väst helt plötsligt skulle bli så generösa att de liksom beväpnar det obeväpnade folket och motståndet i Iran. För det är ju såklart ett problem. Alltså, tänk dig själv, de här tjejerna som går och slår emot revolutionsgardet och polisen som kommer dit fullt beväpnade. De går rakt fram och slår emot dem. Det modet. Ja, det är helt otroligt. Ge dem vapen så ska jag visa dig hur länge den här regimen sitter. Men som sagt, jag har inga illusioner om att de kommer få det. Men de kommer klara sig alldeles utmärkt om man bara slutar hålla regimen i ryggen. Ja, för verkligen göra det vi kan. Man är ju sugen själv bara att, alltså, det är så modigt det där. Alltså. Jag vet inte om jag hade varit, alltså, det är verkligen livet i kostnad. Alltså, det är inget litet pris. Om man kommer dit obeväpnad mot ett gäng mördare som skjuter en på några sekunder. Och man vet också att det dog jättemånga förut. Helt otroligt. Precis. Den tjejen som gick ut och fick 6 skott. Hon visste ju, det här är troligen slutet för mig. Men liksom, det är ju det. Friheten har ju ett enormt högt pris. Och de betalar det. De visar att de är redo att betala det, för de gör det de facto. Så det minsta vi kan göra, det är att åtminstone stötta dem. Och någonting som väldigt många frågar är ju också så här, vad kan jag göra för att hjälpa till? Dels så handlar det om att bli deras röst. De som just nu kvävs till döds i Iran. Bli deras röst, sprid det här och det handlar inte bara om att visa sympatin, utan det handlar ju verkligen om helt konkret, sätt press på våra politiker att ta ställning. Sätt tryck på våra politiker att inte sen också bara säga att ja, man ska respektera mänskliga rättigheter, utan se till att inkalla Irans ambassadör. Avbryt
diplomatiska förbindelser med den här terrorregimen. Låt inte handel, realpolitik gå före flickornas liv. Låt inte det här gå före mänskliga rättigheter. Så att det handlar om att sätta tryck på våra politiker så att de sätter maximalt tryck på iranska regimen. Avbryter diplomatiska förhandlingar, avbryter förhandlingar om kärnvapenavtal och så vidare och så vidare. Förse vad som pågår i Iran. Avbryt. Se till att iranska folket får chansen att ta hand om de här bödlarna. Du, stort, stort tack att du kom hit, Mona. Det har varit otroligt viktigt och jättebra saker som du säger. Jag håller med om allting. Och, ja, så himla viktigt att du lyfter det här. Att du också hjälper och gör det du kan för att förmedla det här vidare. Tack snälla, tack för att jag fick komma.